Äntligen måndag, Tea Party här. Vi ska prata The Players, vi ska prata lite roliga gadgets. Vi ska gå igenom en del viktiga detaljer kring Tea Party Shootout som nu är lottat och klart. Och från och med idag kan man börja tävla i den tävlingen. Superkul ju. Och Patrik Larsson och Per Holmqvist är här. Yes, vi är här. Visst är det underbart. Ja, vi är ju taggade. Ja, vi är så taggade. Ja. Jag skrev också på Facebook att Martin Hardenberg, jag hoppades kunna vara med, men han plockar bort stygnen. Och för mig att det var ett knä han skadade, så han kan ju inte vara med i Tea Party Shootout, lite dåligt med golfen nu. Och då frågar jag dig, Patrik Larsson, vara helt justerad så inte kan spela golf, eller ditt golfspel just nu, hur är formen? Nej, inte kunna spela golf alls. Alltså, jag skulle hellre ha en kraftig nackskada, som läkarna säger, du har 10% chans att överleva, än hur min golf är nu. Alltså, det har blivit... Nej, vad fan ska vi börja med det här? Jo, det måste vi. Nej, men förra säsongen, då gick jag ner till... Vad garvar du åt? Då gick jag ner till 21. Mm. Ja, men det gick så där. Jag är inte så bra i golf, men det gick ändå 0-4, 0-5 och jag kollade en pinne. Den här säsongen har det bara gått uppåt. Men gud. Nej, men det är sinnessjukt. Jag spelar typ på 25 poäng, 27 poäng. Det är inget går. Det låter som du har spelat mycket. Nej, men jag spelar kanske 7-8 runder eller något sånt här. Och det går bara, det har bara, det är ett hjärnspöke. Ja. Men kan du identifiera någonstans där du förlorar slag? Det långa spelet. Ja. Förlorar jag slag på. Jag har börjat så här, göra fel som jag inte gjorde alls förra året. Ja. Men är det att du inte kommer av 10 på mindre än 3, eller är det... Ja, nej, men så är det väl inte. Men när jag väl kommer av... Jag har lagt ner driven. Den är hemma och marineras. Så då har jag börjat köra med en trä 3, 15 grader. Och det skiljer inte så mycket i metrar, liksom. Men den går liksom precis hur den vill. Ja. Och förut gick den ändå hyfsat rakt. Hyfsat, alltså med mina mått mätt. Men nu så jag börjar... Mitt andra slag är alltid typ så här... i ett rävgryt ute i ruffen. Ja, så ska du då kämpa upp dit. Ja, jag vet inte fan, det är något som... Hur många puttar blir det då? Jag önskar ju alltid 2, men jag skulle nog säga att jag gör hälften 2 och hälften 3. Ja, det är svagt. Ja, jag säger ju det. Det är där jag behöver ju hjälp. Ja, oh, gud. Det var lite svårt vilken del... Ja, vad säger du, Per? Vilken ände ska han börja i? Ja, ska jag klara mig så du kan undersöka? Det långa spelet. Är det allt över 10 meter? Nej, men om vi tar ett par 5. Ja. Så här, min styrka i golf, om man nu kan säga det är en styrka. Jag är bra från 100 meter och inåt. Där är jag ändå. Ja, där är jag bra. Jag är bra pitchar och hit och dit. Där är bra. Men från 10 till 100 meter är det big trouble. Och sen så puttarna. Men puttarna är ändå hanterbara. Liksom. Ja. Men nej, det är de här transportslagen. Mm. Och då så tänker jag så här, ja, men nu gäller det liksom att få den här 180 meter eller något sånt här. Och så tar jag den på tån eller så duffar jag. Och jag tror det bara sitter här. Ja. Jag tror det bara sitter här. Och ju mer jag tänker på det, desto sämre blir det. Men för det här är ju någonting som jag tror väldigt många av våra tittare går igenom. Ja, det får vi verkligen hoppas. Lite då och då, och det har vi alla gjort. Men går du dit och grindar ändå? Eller är det nöt? Nej, jag pallar fan inte spela. Eller var är du? Nej, men nu sist, jag och Ö spelade på en jättefin bana. Vi var på turné i veckan. Då var vi i Linköping och spelade Landeryd. Ja. Jättefint. Det den här som heter Västerby, eller? Nej, det var bredvid Västerby. Okay. Mm. Landeby norra spelade vi. Okay. Fantastiskt fin bana. Och då, de första 7 hålen, jag tror jag hade så här 5 poäng eller någonting. Och jag hamnade bara... Och sen rasade. Ja, sen rasade. Sen gick sekretariatet in och tog bort dem. Sen bara stängde skogen. Nej, men och då är det ju svårt för mig att säga, åh gud, vilken härlig golfbana. Det ska jag ju ärligt säga. Ja. Men det slutade med 25 eller något sånt där. Så jag hämtade upp det lite sen. Men jag vet inte, det är någonting som är... Jag älskar ju att spela golf, det bästa jag vet. Så jag vill ju inte att det ska bli en deppig dag. Så jag försöker ju liksom, kom igen nu. Men Vad tråkigt att höra. Eller hur? Ja. Men jag ska åka till Tjeckien.
Tjeckien med ös på torsdag och spela golf. Tjeckien? Ja. Men Tjeckien, det har man inte hört talas om så mycket. Nej, det var precis så vi tänkte. Vi tänkte alla åker till Spanien och hit och dit. Ja. Nej, men vi drar till Tjeckien och spelar. Det ser jättefint ut där. Ja. Vi ska spela på något som heter Karlstein och Albatross. De ser kanonfin på nätet. Det är de fina. Ja, ja. Som mäklarbilder. Ja, exakt. Något för den händige golfaren. Det vet jag själv. Ja, nej, men då tänker jag så här. Då blir det lite tjeckisk pilsner och lite värme och lite sol. Så jag tänker att det här min vändning kommer. Mm. Det måste komma. Det kan vara en bra grej. För jag tänker också så här, du är den enda nästan i Thailands gäng. Nej, det är inte alla i Thailands gänget, men som brukar vara i panelen som inte har varit här. Mm. Du har ju ändå en grund på 157 hål. Mm. Där tidigt på säsongen. Men det kanske är bra att åka iväg igen. Jag tror det, och bara få lite feeling. Ja. Jag satt och strulade här lite med telefonen och det var bara för att få igång liven. Så att, känner ni igen er i det här så säg vad ni har gjort om ni har kommit ur det. Och ställ lite frågor under sändningen till oss som vanligt i kommentarsfältet här på Facebook liven. Härligt. Per Holmqvist, hur mycket har du hunnit spela egentligen? Ja, kan det vara? 3 18-hålsrundor kanske och en 6-7-9-hålsrundor. Och var är vi då? Lidingö? Eller är det... Vi är mest på Lidingö faktiskt. Ja. Jag spelade Sankt Arild också när jag var nere. Den var i kanonskick. Just det, jag har aldrig spelat. Nej, kan du bara geografiskt beskriva för alla som inte är från trakten? Ja, så om man åker från Ängelholm längst Skälderviken ut mot Mölle så ligger det ungefär mitt emellan. Vid Arild, helt logiskt. Är det där du kommer ifrån? Jag kommer ju från Bjuv utanför Helsingborg. Ah. Rent golfmässigt kommer jag från Söderåsens golfklubb från början. Men Sankt Arild har spelat mycket sen de öppnade den banan. Alltid bra griner. Kul. Ah. Kul niohålsbana också. Vi ska prata andra golfresor än Tjeckien. För Per, du är väl bokad på några Englandsresor i sommar gissar jag, som du alltid... En. Vad blir det då? Ja, men det blir den som vi har pratat om tidigare här i... Det blir Royal Liverpool och det blir Harold Hilton Medal i början på juni. Mm. Så det blir kul att spela igen. Det blir tredje året i rad nu då. Och fick brev från sekreteraren häromdagen. Väldigt fint så med brevhuvud. Välkommen och fin engelska. Men det ska bli jäkligt kul och bra kalas också för den delen. Har du tränat nu på att slå wedgar från liksom... Från paketten? Ja. Ja, jag vet inte. Jag tror jag måste åka ut till Mälare och Skytteholm och putta innan i alla fall. Det måste jag nog för att det är sån jävla skillnad. Det är svinsnabbt när man kommer dit. Jag har inte hunnit spela så mycket. Just det. Och här uppe är det långsamt generellt än så länge. Men, är det snabbt på Mälare och Skytteholm? Ja, det har jag fått för mig. Nej, okay. Har jag fel? Nej, jag har ingen aning. Det bara känns men ska inte det vara en så här... Det känns som att i varje veckas tidparty så pratar vi alltid om att man måste åka till Mälare och Skytteholm. Men Sjöstrand för några veckor som sa att man måste dit och träna på grästis. Det här programmet är sponsrat. By the way. Man kan nästan tro det. Nej, men det är väl det viktigaste grejerna. Annars är det mest. Jag har faktiskt beställt en smoking också. Så att det är viktigt att man är redo för själva festerna också. Ja, men är det precis. Så fint här alltså? Det är det inte. De brukar säga att av de här British Open-banorna som har... Mm. Ja, de som har British Open så säger de i alla fall att Royal Liverpool är den mest avslappnade klubben. Och det kan nog... Så då är kanske smoking, stämma. Det är så här vardagsklädsel? Det är vardagsklädsel, det är... Nej, jag vet inte. Men du, jag hörde en grej. Det var någon som... Det är smoking en kväll och de är rätt så avslappnade inför det faktiskt. Ah, okay. Ja. Jag hörde någon berätta för mig, jag vet inte om det här stämmer, jag tror det. Han sa att de hade bokat en resa, skulle spela på St. Andrews. Personen fyllde 50 år. Jag kommer inte ihåg vem som berättade. Personen fyllde 50 år. Ja. De går upp på första tee och han då, som ska fylla 50, ska göra en provsving. Och råkar duffa lite på tee. Då kommer liksom greenkeepern och säger, gentlemen, please get off the tee. Och fick inte spela. Kan det verkligen vara så? Nej. Det låter som en skröna. Det måste ju vara en skröna. För då är det ju... Bokat. Alltså, tänk om jag skulle vara där. Men, jag skulle bli utkastad i landet. Men då får man väl en tillsägelse. Men däremot så minns jag när jag spelade den första gången att de hade sådana här... vad heter det? Ja, marshals på banan som var... De i princip tryckte ju bollarna framför sig de första hålen så man skulle få upp farten. Mm-hmm. Ready golf, gentlemen. Och från green till nästa tee ut på banan. Ah, och så kom det då nya. Och så första 5-6 hålen så tryckte de ju för att de ska hålla tempot på banan. Mm. Det minns jag väldigt tydligt. Men det var bra. Det gillar vi.
Just det. Det är också det är väl på sådana banor där man gärna fotograferar och blir lite stillastående kanske. Så då kan det väl vara att trycka lite kanske. De har väl någon också att shit vilken business, det är big business där. Varenda boll de kan få ut det är väl mycket för dem. Ja. Vad kör de 10 minuter, 8 minuter mellan bollarna? Är de, jag tänker om de ska hålla tempo så... Nej, jag vet faktiskt inte. Jag minns inte. Nej. Vi får här från Mikael Bodén från Hooks golfklubb, en trevlig kille som brukar titta på programmet. Han Österrike, när han ser på Torgolf, tycker han verkar häftigt att spela i. Mm. På tal om då inte så givna destinationer. Det kan vara kul. Ja, nej men jag såg, när vi började kolla på det där med Tjeckien så hade de några banor att spela i Europatouren tror jag på. Var vi ska spela en om jag... Ja. Just det, de har ju en... Där har väl Pelle Edberg varit uppe i toppen med något år här för mig. Vad det nu heter, den tävlingen i Tjeckien. Här är verkligen blindledaren. Jag tror det kommer säkert bli kanon. Ja, vad roligt. Prova något nytt. Ja, jag ska ju på The Open. Ja. Royal Lidham och det här. Det lilla paketet köpte jag. Så det blir kul. Avdragsgilt. Nej, det säger min revisor säger inte. Men jag ska faktiskt spela in ett Tea Party-program där. Ja, men då är jag. Ja, men absolut. Ja, och semesterresa på Mallorca och vinterresa till Sankt Anton. Alla de, det var det. Då ska vi prata The Players. Och vann gjorde Siwoo Kim som är 21 år och därmed petar bort Adam Scott från tronen som yngste vinnaren av The Players som kallas den femte majorn ibland. Jag gav upp. Jag tyckte han såg stabil ut och har lite sömnunderskott så jag gick faktiskt och la mig. Men ni var tappra, pratade om innan programmet. Hur såg du ut här på slutet? Vad säger ni? Börjar du Per? Jag var inte lika tapper riktigt. Jag var med till Cabrera Bello. Gjorde sin albatross där som vi väl ska prata om. Det kändes som det var klart. Och det var inte, jag gick och la mig. Men det var en väldigt spännande tävling på det sättet. Att det var ju, kändes som att Stensson var på gång hela tiden. Och så fort han var på gång så tappade han. Ja. Mm. Norén spelade bra men fick inte riktigt... När jag såg någon statistik på Norén att han ledde tid till grin. Det var när han slog ut på första hålet, fjärde dagen. Att han ledde med 4,5 slag över fältet tid till grin. Mm-hmm. Så för Alex Dale då som ju var dominerade på grin i Wells Fargo första varvet. Så det gäller väl att få ihop alla delarna så ska han ju kunna få till en seger i USA också. Men han hade ju vunnit... en gång innan, det var ingen master. Men det... Nej, men Wyndham Championship, ja, som är den här sista tävlingen innan FedEx. Den som alla spelar som vill komma in i slutspelet. Ah. Nej, men för de pratade mycket om det kommentatorerna igår, att det här var hans största seger. Och det här. De var ju från hål 15 som sa, till varje slag, som det här är hans viktigaste slag. Här, i hela golfkarriären. och han höll ju i hela tiden liksom. Och när han kom på 17 där med vattnet och det. Man kände ju själv vilka spagettiarmar man skulle ha där. Ja. Första stora tävlingen. Mm. Han låg då 10 under va? Ja, just det. Och vad heter han den andra? Poulter va? Poulter, han låg 8 under. Just det. Mm. Då, där kände man ju själv och du vet, man ser det bara plumsar. Men han hanterade det snyggt. Han avslutade med 9 raka par. Ja, stabilt. Han gjorde ju några fantastiska grejer dag 3 där han tog driver från ruffen på 14. Det ser inte helt lätt ut det grinområdet att träffa överhuvudtaget och slog ut den på grin. Mm. Men du, hur var det med han Poulter? Jag missade lite, men de snackade om att han var ju, vad det nu var, på Augusta. Var det där han skulle tappa sin licens? Så fick han tillbaka den. Man hade räknat fel. Jag har faktiskt inte hängt med i det här, men jag tror att han och Brian Gay höll på att förlora kortet. Och då så Brian Gay började räkna lite på, för de har gjort om poängsystemet på något vis. Så sa han att, men hej, det här stämmer ju inte. Så då fick ju Poulter och då fick de ju, ja men ni har rätt grabbar, spela på. Men för att han tappade. Det låter ju jättekonstigt. Jag fattar ingenting av det här. Men han har ju då för 2 veckor sedan tappat kortet och så nu blir han 2:a i torens största tävling. Som man får säga, för majorsarna är ju utanför toren. Mm. Eller ja, utanför PGA-torens regi i varje fall. Mm. Så det är ju mäktigt, tycker jag. Han sa ju att publiken var väldigt... trevlig mot honom. Poulter inte alltid, men jag läste också på Twitter om folk som hånade honom mitt i rundan och sådär. Så. Mm-hmm. Det är väl lite... Men hans sista på 18 när han tog sig ur... Ja. Han stod ju typ inne i en bajamaja och slog, kändes det som. Nej, men det var ju helt absurt att han fick upp den. 2 dess. Ja, helt sinnessjukt.
Ja, och han var så glad efter det slaget också. Men som sagt, den andra han visste plats, vad det betyder. Han visste vad det betyder. Det var ju en jävla skillnad. Annars hade han blivit delad trea då med tre andra. Då hade han inte alls fått... Då hade han inte nu har han i princip säkrat kortet, tror de. Och då hade han inte gjort det. Då hade han haft lite jobb kvar. Men nu känns det... Nej, men det var ju rätt lustigt för han hade ju gett upp och börjat planera om sin säsong och allting. Ja. Och så sitter Brian Gay hemma med Excel och bara... de hade ju ändrat så att om man räknade på det gamla sättet innan förändringen, då skulle de här två ha klarat sig. Och eftersom det var de förutsättningarna som gällde när deras... Jag tror det har ju med deras, han har ju i alla fall haft en medical extension. Ja, just det. Palt, och så skulle de gamla reglerna gälla och då... Gay skulle man vilja ha som någon advokat eller som hittar något kryphål som kommer undan. Han skrev så här, det är väldigt, tyckte jag, lite kortfattat, bara så här, thanks to Brian Gay eller sånt på Twitter, men det var inte mer så. Han borde ju få skicka honom en han kanske har tagit en någonting on the side också. Han ska väl vara väldigt elegant när det gäller såna saker, Poulter. För jag hörde en historia om Poulter där han på något vis så klär sig en kompis som står i publiken av sig alla kläder och går ner i ett vattenhinder och identifierar hans boll. Vilket betydde, alltså det var något så här, så att det slaget betydde jättemycket, för att då kunde han droppa, de var inte säkra på om de var i vattenhinder, så kunde han droppa mycket närmare, nästan på grin, på sidovattenhinder var grin och så. Och jag har glömt vad det var nu, men jag hörde storyn om vad han gjorde för han och hans familj sen efter det, den här kompisen. Alltså det var så här, det var ju presenter i 100 000 kronorsklassen liksom. så att det var verkligen så här, han gav tillbaka. Så han, jag tror han är ganska tjusig med det här, men det kanske han tar lite vid sidan av. Ja. Men kan det vara något för mig? Checkar jag med någon nudist som hjälper mig? Eller att jag hyr in någon tjeckisk farbror som går naken bredvid. Leta bollar. Han står i ruffen och letar naken. Kan du krypa ner det här rävgrytet och identifiera min boll? Exakt. Så skulle jag tjäna ett slag eller så. Nej, men jag vet inte. Hur var det att se ett Poulter i toppen av en leaderboard? Superkul. Han har varit helt borta. Ja. Man tänkte att det kan vara slut. Men ja, känns, jag blir ingen sån här jättefan, mer än att det är kul med honom på Ryder Cup. Men nu kändes det bra. Nej, inte heller något jättefan. Men det är ju men Ryder Cup som sagt. Men det var lite därför jag tog den här bilden när Jason Day, som är försvarande mästare, delar ut bucklan till Kim. För att jag tycker att det kanske var en pyttelite tråkig leaderboard. Men det är ju det här, fort det kommer de här, det asiatiska. Det är jättesvårt fortfarande att känna någon sorts personlig relation till de här. Jag vet inte, de måste jobba med sin... Men han var ju spektakulär spelare. Alltså, tänker där, han fick ju mycket fans bara av att ta driver från 14. Det gör man inte. Och som han avslutade sånt, så att det tror liksom han är en spektakulär spelare, men det, jag tänker inte bara på han. Jag tänker att JB Holmes sin ledarboll, det blir det ju lite. Han tappade ju katastrofalt. Var han 84 eller någonting? Nej. Jo, men det som slog mig med han, vad heter SV Kim. Ja, Wu Kim eller vad heter det? Ja. Det var att han var, det var oerhört svårt att avläsa hans ansikte, vad som rörde sig in. Han var helt... Till skillnad från alla andra asiater. Nej, men han var verkligen sådär, jag vet inte om det var hans sätt att fokusera, men han var, det såg ut som såhär, han var helt oberörd av allting, utåt sett. Men det känns som att det, om man tittar på de här koreanska damerna, så är det väl något gemensamt då. De har lärt sig att det är liksom... Man ska inte tappa ansiktet. Nej. Men de är, man vill lära känna dem bättre så de sticker ut. Men det är som Seri Paks pappa som lät henne sova på en kyrkogård för att härda henne. Det är väl ändå, det är sånt de är med om för de ska... Men jag vill bara tänka hans tes, hur hon ska bli en bättre golfare och ligga bredvid en öppen grav. Ja, jag vet inte. Men det är väl också typiskt, för han, vad jag förstår, den här Kim, han har ju haft mycket ryggproblem. Och det är väl det klassiska, alltså han har ju tränat sina timmar kan man tänka sig. Ja, men det var ju kul att han vann, tycker jag, en ny. Jag tycker också det är roligt. Jag kan hålla med. Jag kan tycka att själva, nu såg jag lite på torsdagen eftersom jag var på turnén, lite på fredag, inte lördagen och söndagen. Jag tyckte inte det var det där riktiga spänningen, tycker inte jag. Jag såg nästan hela igår. Ja. Jag började titta med den första bollen. Och då kände jag, det här är långt kvar, så gör jag lite annat emellan. Men sen gick jag igång igen vid 8-9 kanske. Ja. Men det var inte riktigt det där nervkittlande, tycker inte jag.
Nej, jag tycker inte heller det blev. Det var nu därför jag liksom gav upp lite grann och tyckte han såg så bra ut på, jag såg till och med 14, det tror jag. Mm. Men att det är lite som du sa på Players, kan allting hända, så fick man höra. Men det var det enda de pratade om. Ja, precis. Men på tal om kan allting hända, så vi måste inte kolla, för du nämnde det på Rafa Cabrera Bejos, faktiskt enda gången det har hänt. Albatrossen. Ja, exakt. Bra studs fick han ju. Oh. Det är sådana studsar du behöver på. Ha fart också. Pang. Ja. Han tror inte det är sant själv. Så kastar ni klubban i vattnet. Det är jätteroligt. Ja, gjorde han det? Ja. Av misstag. Då ska han haft en nudist. Han var inte nudist, han var en kompis. Ja, jag fattar. Alltså, men jag vill ha en nudist då. Ja, men fantastiskt. Vad skulle vi komma med det? Jo, det var bara roligt. Han gick ju sista trehålen på 8 slag. Och, och då skrev Justin Thomas på Twitter att jag gick dem på 17. Är det någon bra eller? Jag väntar, du måste räkna ut hur många över det. 5, 3, 4, det är 12. Ja, det är 5 över. Det är inte, alltså. Men han hamnade ju på någon lista där av de som... Han fick ju plikta ett slag och fick ändå 8. Han slog i vattnet på något av de hålen. På 18 kanske, eller? Ja. Jag tror för att han sänkte ju lång för par på 18. Ja, för jag tyckte de sa, på de här 3 sista hålen, om jag kommer ihåg rätt, så låg han typ topp 8 av antal slag, fast han hade fått plikta. Ja, okej. Okay. Så det är ännu mäktigare. Ja, just det. Men kan det vara så att han slog utslaget i vattnet på 18? Jag kommer inte ihåg, alltså. Det var något. Jag har bara sett den långa putten han satte, för jag tror han gjorde börd i 17, och sen satte han en lång putt på 18, som ju förmodligen var för par det. Hur... Visst är det ganska kul med de europeiska toppspelarna. De håller ju ganska bra i USA. Alltså, jätteroligt. Det är härligt. Jag minns just Cabrera Bello var sån här, inför förra Ryder Cup så var det någon sån här undersökning. Det var ingen i USA som visste vem han var ens. Mm. Men det känns som att fler och fler har lyckats etablera sig där borta och göra bra ifrån sig. Men hur sa de någonting i sändningen om det? Ska han spela mer i USA nu? Jag får bilden av att han ska försöka... Det hörde jag inget om. Men då skulle han lägga ner och bara spela i Europa här? Nej, bara PGA Tour. Alltså han är ju Europa Tour-spelare. Ah, ja. Ah, det vet jag inte. Jag har ingen aning. Mm. Ja, det får vi se. Och på tal om att identifiera bollen, vi måste bara kolla en grej också. När inte världsstjärnorna är med i toppen, då måste man greppa efter halmstråna. Och det här såg ni också med Rick, vilket är helt otroligt. Oof. Såg du det, Patrik? Du var nu borta här, för det här kan vara 2-3 någonting. Ja, det här såg jag inte. Så klättrar in killen uppe. Nej, Härligt. Autograf, kepsen, överallt. Vad jag skulle säga, vi nämnde lite snabbt för svenska. Vad tycker ni om ändå Stensson har ju missat katten 4 veckor i rad innan här. Det är ändå... Ja, men han spelar ju bra ju. Ja. Alltså han hade ju några, han hade, var det andra rundan han... Då gick han ju han var 5 under andra rundan och sen så tror han avslutar rätt dåligt, var det dubbel på sista eller nej, men han var på väg så och sen så tappade han och sen så var det väl mellanmjölk runda 3, men han var ju på gång och var ju 3 under i fjärde varvet också. Mm. Det känns som att han är på gång. Han behöver bara städa bort lite av de här stora misstagen som... Men det var någon intervju med honom en kortis där. Ja. Och det lät som att han inte gillar att spela på så här Bermuda gräs. Han sa, nu är det skönt, nu är det sommar och slipper den här skiten, typ. Ja, men han sa det. Och jag är förvånad, för han bor ju i Florida. Ja. Jag tycker att han brukar väl spela ganska bra på Bermuda. Bay Hill är väl Bermuda? Jag var varit förvånad, jag tänker, det är din arbetsplats. Han har ju vunnit där också, så han bor alltså på Players. Men... Ja, man kanske försökte hitta någonting som förklarade.
Ja, jag vet inte. Men det är kanske gött att komma hem till Europa. Han skulle spela PGA Championship för första gången på jättelänge på Wentworth. Mm. Och spelar ju hemma i Barsebäck. Ja. Mm. Där han inte vann KM bara för 10 år sedan. Ja. När han var i sin dipp. Där kan vi prata dipp. Du ska ju snacka med Stensson ju. Är det det? Ja. Tja, det är jag. Han sa, don't go for the quick fix. Put on the long, hard work on the long term. Så sa han som standardfras i alla sina intervjuer då. Jo, men det är ju märkligt. Alltså, jag tänker att han var så otroligt bra för, vad blir det nu, ett år sedan ungefär. Ja. Och sen tappat det och så kan komma tillbaka. Att det, den mentala biten där, att inte tänka, ja men nu har jag vunnit det jag ville. Mm. Nu inte lägger av, det är hans jobb. Men det måste vara svårt att hålla. Eller hur? Och du vann som den finaste tävlingen av alla. Och nu är det så här 48 i Idaho. Hur pepp är det? Ja, men det är Mikkelsson har inte vunnit sedan han vann The Open 2013. Och Darren Clarks sista vinst var också när han vann The Open 2011. Mm. När de är ovänt, plus 40, allting, de tappar, jag vann den också, nu kan jag. Även om de inte vill det så tror jag att luften inte går. Sen är det lite skillnad, jag har ändå känslan att Stensson, han var liksom för bra för att inte vinna en major. Darren Clark var väl lite mer överraskande på sätt och vis, eller? Nej, men han har inte varit nära ens sen dess. Det var precis som att det var, han verkligen, allt var perfekt den veckan. Ja. Det blåste och regnade sista 9, perfekt. För honom. ja. Men det är lite, jag tror som vinner man The Open så känns det, och sen ser det otroligt mycket uppmärksamhet och han, det är 1000 bilder på honom när han åker vattenskoter med bucklan i egen våtdräkt och grejer. Älskar honom. Ja, men liksom det är mycket fokus på det. Ja. Det är inte fokus på nästa seger utan han är fortfarande njuta av den. Ja. Man ska snart lämna från sig den där lilla... Mm. Men du, har du spelat Birkdale, du som har varit mycket i... Har inte spelat. Nej. Ska vara sjukt bra ju. Den, det är väl Stensons egen favorit, tror jag, bland British Open-banorna. Mm. Vart ligger den någonstans? Norr om Liverpool. Norr om Liverpool. Jag känner mig väldigt dålig på... Vi ska ju bo i Lidden på den här resan jag ska på då. Och då så lyckas se The Open på Birkdale, men spela Royal Lidden. Så att det måste ju vara... Men jag tror det är väldigt korta avstånd där uppe omkring. Det är det. Den kusten där är otroligt bra banor. Det är de två, sen är det ju... West Lancs, har du spelat den? West Lancashire? Nej, och den ska men det är Southport, Southport and Ainsdale och Formby. Och Hillside. Hillside ska jag spela när jag är på Liverpool. Kul! Ja. Ska vara bland de bästa sista 9 som finns. Så att det blir ju roligt. Men inte som Albatross i Tjeckien. där har den ingenting. Nej, men kolla upp. Det är så fint. Nästa gång jag kommer tillbaka ska jag berätta allt om Tjeckien. Ja, det låter Karlstein heter den. Karlstein, ja. Ja, men det är så här, Dracula slott. Det ser riktigt mäktigt ut. Ja, jag tror det kan vara mycket värde för pengarna också. Alltså, jag var ju tittat på, fick ett tips om ett ställe som låg i Alsace. Också sån här... helt okänd golfdestination. Men ett slott med 2 banor och man tänker det här är hur dyrt som helst, men jättebra priser på alltihopa. Ja, och gillar man vin så... Ja. Men här var, jag tror priserna, de är nog, jag skulle säga, nu var det väldigt fina banor, mästerskapsbanor, deras mästerskapsbanor, men de ligger väl ungefär på svenska priser, ska jag säga. Mm. Det var inte det var så här att det kostar 10 öre att spela, utan... Nej, men vad kostar 600-700 euro? Nej, men det är ju superbra. Ja. Mm. Så, för det är ju ganska vanligt om man försöker kolla så här, kan jag sätta ihop något paket själv och så ser man att greenfin är 100 eller 200 euro. Mm. Och då är det klart. Nej, men vi försökte boka via en firma, men vi var för sent ute. Och så snodde vi hela deras koncept, så bokade vi det själva istället. Ja. Så det hade säkert blivit billigare, men de var enklare. Men nu blev det inte så. Ja, spännande. Mm. Det där får ni återkomma till. Mm. Det kanske blir så att du blir researrangör nu efter. Det kanske blir att jag blir tjeckisk medborgare. Golfresor till Tjeckien. Att det lossnar bland liksom... Men du kan väl... Dominic Hensel stod upp komikern som vi trodde skulle börja spela golf. Vi hade till och med ett litet hemligt vad om honom och hans golf. Men han började ju aldrig spela. Nej, men han måste ju kunna smussla in mig på olika golfklubbar. Ja, men jag tänker att han kan ju ha som reseledare då på dina Tjeck Golf Travel by Patrick Larsson. Pat Tjeck, den heter. Men du, hur går det, du som annonserar ut här, om du nu ska in i resebranschen också, hur har det gått med dina golfgig? Har du fått några? Ja, för er som kommer ihåg så sa jag att jag
Hasse Brontén och Niklas Andersson vill komma ut. Nu vänder jag mig in i kameran. Ja, vi vill komma ut på golfklubbarna. När ni har tävlingar och stora event så vill vi göra golfcomedy för er. Så att ni spelar och har det jättetrevligt på dagen, sen är det middag och då kommer jag, Niklas och Hasse uppträder och snackar golf. Skojar om golf. Och vi har fått en förfrågan. Snyggt. Ja, i november har de undrat och det är nere vid på Mölle. Mm. En gåsatävling. Ja, men det är tydligen deras sista, om jag har förstått det. Just det. Nu kanske det här är hemligt, så att jag får inte säga mer. Oj, ja. Men, Mölle, november, vad kan det vara? Precis, det kanske var dumt att säga. Men, så den har kommit in, den förfrågan. Så att ni hör ju själva, det bara rasar in den förfrågningen. Vilket jävla drag! Så att alla ni som har... Redan i november? Alla ni som har golftävlingar ska höra av er till mig på patricklarsson.com eller till Johan här på Facebook, så ska vi komma och uppträda hos er. Låter fantastiskt. Vill du ha en förfrågan till? Ja. Det är ju ett stort evenemang, event som heter Tea Party Shootout. Var du tvungen nu? Ni kan väl komma på finalen. Jag har ju lovat att finalen ska bli någonting i hästväg. Och matchstegarna lottades live på Facebook i veckan. Och då blev det så här. Per Holmqvist, var hittar vi dig? Var hittar vi dig? Vad spännande. Per Holmqvist mot Anders Jakobsson, match 4. Har ni etablerat kontakten? Hatmatchen. Nej, du, hur hittar man? Nej, du har fått ett mejl med hans mejladress. Jag är rädd att jag inte hade din. Ja, nej, det har du inte alls det, för jag hade inte din mejladress. Men det är ju rätt fiffigt. Då kan man köra en fyrboll här. Ja. Så kör man de första sex. Och sen, om man vill vara så jäkla effektiv. Fan vad effektivt. Det är alltså tillåtet att göra så. Mm. Jag tänker Kjell och Anders, hör av er. Jag tänker liksom finsmaka och vänta till en månad tills omgång 2 spelar. För att jag vill suga lite på det. Så här, hur gick den här? Kan göra så. Men ni får lov att spela jätteeffektivt. Bara vinnaren har ansvar att rapportera in till tävlingsledningen. Om det nu blir du, Per. Du kan ju få pisk. Det kan jag absolut. Ja, är vi på samma steg? Nej, jag är i Sörenstamstegen. Möter ju då Domis custom fitting expert Kent Stridsberg. Jag kommer ju få storspär. Och vi ska spela Kungsängen. Han kunde bestämma. Kungsängen där, första sex. Det är ju supercoolt ju. Och så närmast det är sex sjuan. Hål ni kör. Sex håls matcher, Och sen får jag har ju Wille Schaumann på samma sida. Så om vi går tillbaka till Stockholm igen ska vi ta dem här sen. Men Wille på samma sida. Jag vill ju gärna stoppa honom från att gå till final. Men jag vill ju att alla ska gå till final. Jag är lite blödig på det sättet. Det är svårt när man har skjutat. Alla ska med. Jag fick en fråga på Facebook. Hur funkar det egentligen med handicap i det här? Det är ju 2/3 handicap. Och jag räknar helt enkelt. Det är därför det är reducerat handicap av 2 skäl. Dels för att match inte ska bli orättvist för de med lägre handicap. Jag väljer att gynna dem lite grann. Dels för att det är 6 hål istället för 18. Och då tycker jag att det är lite rättvisare med att man reducerar handikappet. Men det är precis som ni tror, alltså att gångar du med 0,67 som man gör i den här tävlingen och du får ett nytt handikapp då. I mitt fall när jag ska möta Kent så har jag 2 slag och på första 6 på Kungsängen King så är handikapp 1 hål 4 tror jag. Då har jag slag på det hålet, vilket jag tror att Kent har också framrit. Så att då kan vi skita och spela med handikapp. Det får man också lov att göra om det är så pass jämnt i handikappen. Men det är så det funkar. Förstår man hur det funkar där om jag förklarar så? Ja, jag tror det. Om du möter en typ 28. Det trodde du inte. Man får ett antal slag på slopen så multiplicerar man det först med 2/3. Ska vi skita i slopen? Ja. Det var faktiskt en bra fråga för jag har inte tänkt slope alls. Jag har tänkt att man köper handicapindex. Jaha. För annars blir det ju jättekrångligt. Jag tänker om du möter en 28 handikappare typ 27 vad det nu blir gånger så det blir då 18 handikapp, ett slag på varje hål. Ska man då gå och titta slope också? Nej, det blir slopen. Man ska multiplicera med 2. Nej, det här blir ju jätte... Nej, jag tycker vi skiter i slopen alltså. Det är dags att skita i slope. Okej. Nej till slope. Nej, men de spelar ju samma bana. Ja. Spelar ingen roll att den är svårare i förhållande till en annan bana som ju är relevant när man ska sänka sig. Men det här är ju match. Eller? Ja. Det här får ni gärna tycka till om här i... När är första matchen? Första matchen 15 maj till 15 juni. Man har alltså en månad på sig att spela 6 hål. Okay. Och
Och det här, du förstår ju vilken folkfest finalen kommer att bli. Ja, men kommer alla komma upp då? Det är ju det man vill. För den är vi på Ullna, var det inte så? Ja, nej, men alla... Ja, gud, det hoppas jag verkligen. De som vinner sina stegar kommer... Ja, de måste ju göra det. Nej, de andra får inte komma... Eller får, men de kommer inte göra det. Nej, jag tänkte, ska de åka upp? De har torskat i Helsingborg. Ska de flyga upp till Ullna? Jag åkte... Per åker ut efter 4 hål på... Ska han då vänta till september? Nej, det verkar... Heja på Ullna. Hej, men vi ska inte håna det för mycket, för det är faktiskt folk som har frågat om de får komma. För vi har ju gamla Europatorspelare i startfältet, så det kan ju bli fin golf, eventuellt. Det blir grymt. De klarar sig. Men kom gärna med frågor om ni inte hängde med på någonting. Ska vi ta stegarna igen? Jag tyckte det gick lite fort där, vad ska vi säga? Det är då Karlbergstegen i Göteborg, där Niklas Andersson är med, vi har pratat om i programmet redan. Och så har vi Stensonstegen som ju är väldigt utspridd, men där jag geografiskt försökt låta in er så att ni kan möta någon som bor åtminstone inom en timme från er. Och sen så hade vi då Blickstegen där Värmland representar, särskilt Karlstad GK gör det väldigt bra, anmält många. Och sen Sagströmstegen som är, det kan man ju tro då, hon är ju från, säger jag rätt nu, Enköping är hon från. Men, och det ligger inte i, ligger det i Uppland, ja det gör det va? Men det här är Uppland och Närke och lite med omnejd, så det är också lite åkning där. Och så våra Stockholmstegar som vi pratade om. Men du, tjejerna då, vad är det då? Vi har ju då i Karlbergstegen en tjej. En tjej? Av, vad blev det, 75-77 anmälda någonting, så är det en tjej i Karlbergstegen. Lite tråkigt. Ja, det var synd. Jag har ändå mejlat ut till ganska många. Jag hoppas till nästa år att det kommer fler. Ja. Men jag vill säga Åse på Ullna. Det vill jag ju göra. Bra, det blir kul det här. Du känns otroligt opeppad, Per. Ja, men jag förstår inte systemet. Ja, men vad fan. Du får tydliga regler. Det är tydliga regler. Är det slope eller inte slope? Nu bad ju tittarna avgöra hur ska vi göra det här. Ja. Nej, men det ska bli riktigt kul. Jag måste få tag på min ja, men det fixar jag. Det fixar tävlingsledningen. Så det, vi är sugna. Ja. Det är några stycken, det ska jag be om ursäkt för. Det är några stycken som sitter i panelen som har sagt att jag är med. Och så men är du verkligen med? Ja, så har skrivit upp. Då har inte jag tagit kontaktuppgifter. Jag har ju bara telefonnummer till dig. Mm. Så att det kan man ju också dela med sig av. Och det är ett kontantnummer. Det blir roligt. Man spelar ju mot varandra, inte mot banan, skriver Kim. Mikael skriver, det bästa är att försöka inte spela på sin egna hemmabana. Ge lite övertag och ha hemmabana. Slopen borde inte spela en roll när det är match. Jag tycker tittarna, de två som har varit inne och, ja, det var väl bra. Och kommenterat. Det är, vi kör på handicapindex. Så som det har satts, och sen så tror jag att det blir rättvist. För att det är väldigt sällan de 6 svåraste hålen är i rad på en bana. Ja. Det blir kanon. Det blir kanon. 2/3 handicap. Mm. Ingen slop. Är du med nu? Nu är jag med. Bra. Supertaggad. Härligt. Nu kör vi. Ja, är det dags. Speciellt om Patrik kommer uppträda till kaffet på Ullna. Jag kan se det här, de här 4 spelarna som har kommit in lite trötta. Och så kommer Hasse och Patrik och Niklas kommer in. Med guldhattar. Och kör för de här 4 killarna. Och Åse då kanske. Ja. Men det kan ju bli riktigt trevligt faktiskt. Kul att se så många här. 10 finalister. Låt mig prata med gossarna. Ja. Om hur vi ska göra. Hasse, han har väl för avsikt att ta sig dit. Han vill ju vara i final, tror jag ändå. Så. Men vet du vad, det kan inte behöva bli clowner till kaffet, men vi kan hitta på något kul på banan. Ja, eller ja, visst. Vi har en del som vill vara där. Vad stod det? Vilket datum? September? Så? 28 september, så det är tyvärr i veckan. Men jag hoppas att om man vinner hela det här så ska man åka dit. Mm. Svårt att boka Ullna i september, då är alla tillbaka från semestrarna och ska ha sina events där. Så. Men det blir bättre inte nästa år. Dags för fridropp eller plikt, tycker jag. Eller hur? Mm. Härligt, lite gadgets. Yes. Och vi ska prata om lite knasiga gadgets. Och för ett par veckor sedan så pratade vi om att det inte är bra att träna på mattor. Det var Sjöstrand. På tal om Mälare och Skytteholm, det var där det kom upp att träna matta, inte bra. Ut där och stå på gräsfältet så att du liksom känner. Så man inte liksom släpduffar och tror att ja, men jag står på den rätt bra. Så kommer man ut på banan. Släpduff? Men då är det de som har kommit på det här. Okej, hur är kontakt med bollen? Kommer på den här produkten. Smart Ball heter den. Du ser den dioderna där framför. Den här får ni rulla ett par gånger, Oskar. Sen är dioderna där. Då ser den... Just det, ja. Hur träffar man i mattan? Ser helt värdelöst ut för att den blinkar ju hela skiten ju.
Men du menar att den, så, den första pricken är där klubban tar i redan? Precis. Men det verkar ju konstigt. Men det blir röda istället för gröna prickar om man träffar innan bollen. Så det här är alltså ett sätt att träna på matta och se om du får lite, lite matta innan. Mm-hmm. Den gamla drillen, den gamla kända drillen man lägger en handduk bakom bollen är ju han ersättare för, som jag inte vet priset på. Vi brukar ju tycka det är kul att prata pris när vi har såna här gadgets i programmet. Men kan det här vara någonting till inomhusträningen, Patrik? Vad säger du? Fridropp eller plikt? Ja, men med tanke på vad det jag berättade om från början här, så är alla gadgets... Jag gillar ju att köpa prylar och då tror jag att jag blir mycket bättre. Så då blir jag lite bättre med just den prylen. Så ja, men den där skulle jag... Varför inte? Varför inte? Så att, ja, jag säger fridropp på den där. Fridropp? Ja, ja. Per, vad säger du om det här då? Not a gadget man. Jag måste säga emot. Ja. Nej, men det är väl bra. Jag vet inte. Jag tycker det är rätt skönt att träna från matta. Det, ja. Det är väl... ja, jag har ingen behov, kan jag väl säga. Nej. Jag vet inte. Man, det är bara ut och spela så hittar man det. Det där känns som en konstruerad grej. Nej, plikt på den, säger Holmqvist. Plikt på den. Det är konflikter direkt från början. Ja, en aggressiv stämning. Och Kim som var här i flödet kring T-Party Shootout för ett par veckor sedan, så skickade du faktiskt in ett tips om en grej. Så tips tack till dig, Kim. Och det kommer här nästa grej. Och det är klogreppet har ni hört talas om. Men the putton. Vad tycker ni om den? Här har ni säljargumenten på hemsidan. Det är en cirkulär sweet spot. Kolla designen. Det är väl kanske att man kan ta upp bollen lite lätt. Jag vet faktiskt inte vad det är för. Det är en distinkt känsla. Ja, den där ser ut som... Tog här också, den sista argumentet. Det där ser ut som en så här tillbaka till framtiden-grej. Nej, det där är inte min grej. Det ser för fixat ut för att det ska funka, tror jag. Ja. Nej. Jag som ändå gillar prylar, men den här känns som att de har bara krånglat till det. Nej, plikt. Plikt. Per? Alltså putt. Alltså, det är bara att det ska vara, se schysst ut när man puttar. Mm. Då känns det bra. Det här känns lite rymdskepp. Ja. Men den kanske är sjukt bra. Man måste prova den nästan för att kunna bedöma. Det kan man vara mycket mer. Men vi kan bara titta på utseendet då. Ja. Men du vill ändå göra en fridropp, man måste prova för att bedöma. Ja, nu passar det minsann att köpa klubbor, men mätinstrument, det var inte. Men rymdskepp. Nej, jag har sett värre. Du har sett värre. Kan vi få en fridropp? Kanske plikt. Måste fridropp, prova först. Kanske plikt. Alltså, diplomaten Holmqvist. Ja, där satt den. Okej, mitt krig mot golfbilarna fortsätter. Men visst, det blir lite varmt ibland. Men ja, man spelar ibland golfbanor. Här är Hills Golf and Sports Club som vi ska se ett litet inslag om ett tag. Den verkar ju vara byggd för golfbilar. För det går inte att gå rakt fram, inte man har vagn i varje fall på så många hål. Vad tycker ni om det här med bilar som är byggda för golfbilar? Det är ju en given sak i väldigt många länder utomlands. Men vad säger ni om det? Fridropp eller plikt? Jag är så oerhört kluven. Jag tycker att de få gångerna jag har åkt golfbil så har jag valt att göra det på väldigt så här krävande banor att gå. När det är stora höjdskillnader och så här. Men jag måste säga att jag uppskattar mer att gå en runda. Dels för att jag vill röra på mig. Men det känns som att spelet blir inte bättre. Men jag spelar mer golf i kroppen när jag går. Än och jag åker bil. Så att jag säger nog plikt då i så fall. Mm. Vad säger Per? Det är jag helt på Patriks bana. Ja. Jag är ingen golfbil. Jag gillar det här. Det här också handlar om tempot mellan slagen. Gör det inte det? Man slår och sen ska man gå en viss tidsrymd medan man funderar. Och sen så slår man nästa. Det går lite fort. Men om man nu ska ha golfbil, om det är det... Så tycker jag det är schysst när det liksom är skilt från fairways och sånt där. Så att det inte blir... Ja, att det är snyggt här, det går vid sidan av och så, menar du? Ja. Ja. Men om vi tar, vi kan ta mycket extrema exempel än en bana i Sverige, men det finns ju banor där man inte ens får lov att gå för att de är så otroligt tuffa. Men då har man ju från början när man har byggt banan bara bestämt, här ska det vara en golfbilsbana. Ja. Visst är det tråkigt, eller är det svenskt att vara walker? Det är ju ett uttryck till och med att vi är walkers i Sverige.
Nej, men det är ett bra argument till min fru när hon säger, men ska du spela golf nu igen? Och då säger jag alltid, ja men det är bra motion, säger snyggt, jag då. Ja. Snyggt. Och då kan jag inte sitta någon bild på Insta att jag sitter och kör bil. Det går inte. Så, men jag har ju blivit medlem i Botkyrka. Och den är väldigt svart. Den är ganska tuff, ja. Ja, det är en backe där jag alltid önskar här. Jag skulle ha en bil bara för den här backen. För typ skinkorna låser sig när man kommer upp där. Så där, men jag känner, nej men jag krigar på. Jag går ändå alltså. Analys av nu ditt spel här. Är inte Botkyrkan lite tuffare banan August? Har du jackat upp dig i svårighetsgrad? Fortsätt. Jo, den är mycket tuff. Nej, jo, det är den. Det är den nog. Men jag tycker jättemycket om Botkyrka. Jag tycker den. Jag har bara hunnit spela några runder, men jag tycker den är fin. Det är så här skogsbana bland, som sagt, mycket höjdskillnader och nej, jag tycker om den. Jag tycker den är fin. Faktiskt. Jag är väldigt sugen på att testa den nu. Vi kanske kan ta ett varv där. Gärna. På juni. När om jag inte har skjutit mig i munnen innan dess, min arbetsbörda. Det var väldigt dumt att säga. Men, vi ska titta på ett litet inslag från Hills. Jag var ju nära på den här superweekenden när jag berättade förra veckan. Så då berättar vi av Hills den här veckan med en liten en och en halv minut om Hills. Titta här. Här är Hills Golf and Sports Club. Om vi börjar med golfbanan så är inledningen väldigt, väldigt bra. Det är inslag av vatten på nästan varje hål på 49. Par femman, tredje, med sina många spelalternativ. Femte hålet, det vackra korthålet. Och det sjunde hålet, en utmanande dogleg höger runt vattnet. Men det är sen i banans mittpartier som Johan Edfors och company har börjat bygga om en hel del. Här ser vi det tionde korthålet nere till höger. Avslutningshålet, det 18, är också nytt och ett utmärkt par 5 mot en upphöjd green som vi här ser från den utmärkta restaurangen. Stanna i plats då. Det var faktiskt väldigt god. Och det är klart formula... ett hotell Formula 1-klass. Nej, Formula 1-hotell liksom. Det känns ju så bra. Nej, jättemånga. Hur många steg har vi gått idag då? Jag gick och köpte den här. Det är 5. Då måste jag oroa längre. Nej, 14, nästan 15 kilometer. 17 596. Och du sa att jag slått ner som gått 200 mindre. Ja, det har gått mindre. Ja, men då har jag gått som andra. Jag har gått som Daniel. Och man kan även spela hittepåsporten padeltennis på sportsklubben. Sammantaget ett trevligt besök på Hills med en använd golfbil. Ja, vi pratade just om det under inslaget här, att 17 200-500 steg man nu sa. Det är ju långt för en golfrunda. Så att, men är det långt mellan hålen där också? Ja, det är ju väldigt långt. Och, så jag tror att man ska ta bil där, vilket ju, när jag kom in i repan, för ska du ha bilen, den är rätt tuff. Jag har aldrig. Så att jag kommer att spela. Och så när, också för att ge den rättvis betyg skulle jag vilja ha den i lite bättre skick och så. Var lite klänfart i grinerna och... sådär. Och, men den har, de har ju byggt om väldigt mycket banans mittparti, vad förstår. Vi hade en provisorisk green och sådär. Och jag tror att justeringen har varit till det bättre. Det var en ganska bra hål där. 9, 10, 11 har de tydligen sprängt någon berg. 12 är helt nytt hål. Så att det är ganska många hål där i mitten där de har byggt om en del som jag tror men är till det bättre. Såg du det lilla reportaget från Players igår? Hur de hade byggt om banan under det här året som har varit. Alltså de har ju vänt upp och ner på den här banan. Ihop, ja. Och det var ju miljarder människor och bilar så de har ju pengar liksom. Fasiken vilket jobb. PGA-touren har pengar Men och så får de ändå i så bra skick så snabbt så det är liksom värdigt en USA-tour. Men tydligen enligt kommentatorerna så börjar de nästan dagen efter förra tävlingen. Tack för i år! Och grejen är nu på 12an som ju var helt nytt det här. Det driv, alltså par 4 höll som kunde slimpa grejen på ett slag. Och där sa ju expertkommentatorerna i USA att det kommer vara bulldozers imorgon. De kommer göra om det en gång till. Nej, det blev inte riktigt. För de har ju...
mycket pengar ska de ha? Det är bara, det är liksom. Ja, men de var inte nöjda med hålet riktigt. Nej, inte riktigt. Det, alltså, det blev väl nästan vad de önskade sig. Men det var två eagles på hela veckan. Mm, och de vill ju ha lite mer, så det blir lite drama. Man skulle typ kunna ha 12 slag eller 37 slag de sista sex hålen. De hade ingenting högre än dubbelbogey på det hålet heller. Nej. Så det var inga katastrofer. Det skulle ju vara så här riktigt risk. Ja, exakt. Men det är det inte just nu. Så de... Jag tänkte på det med Ricky, med killen i trädet, att säga att han hade kommit till Tour Championship tack vare den klättringen, men så kollade jag upp vad han hade för score den rundan på det. Han hade trippel därifrån när de tog ner den från trädet och droppade, så det får man göra då, om man har identifierat bollen får man ju droppa rakt under. Där, då drog han i vattnet därifrån, han hade trippel, så att det kanske inte det som avgjorde ändå, men det hade varit en bra story. Men vad tycker ni om det här? Det var otroligt god mat och så. Vad tycker ni om det i helhetsupplevelsen? Man satt ju väldigt, det var, tyckte jag nästan var det bästa med hela. Men det var för att man hade gått 17 200 steg. Med en golföl och att det var så jäkla god mat. Man satt ju gärna ganska länge där. Superviktigt och bra, tycker jag. Superviktigt. Ja. Det är en del av golfrundan. Tråkigaste rundan tycker jag är komma dit 5 minuter innan och måste sticka på en gång. Ja. Mm. Det är jättetråkigt. Som det finns en bra restaurang och man kan sitta och fika och snacka lite och gå igenom skåret. Haha, kommer ihåg här vad värdelöst var. Men, det här, jag då, men... det här måste ju vara musik i öronen för alla 19 hål som existerar. För det är väl väldigt många som bara rätt till bilen i bakluckan, byta skor och parkera. Nej, jag tycker det, man måste ju avrunda lite tycker jag. Vad tycker du på? Jag håller helt mycket. Alltså, ja. Men det är så vanligt det där, att komma 5 minuter innan, spela så fort man kan och sen sticka hem. Minimera impact på familjen och allt det där. Just det. Men man borde bygga in den här 19:e hålet i slingan. Slingan, liksom, så att man var tvungen att gå in där, slå ut. Och sen så är man där en halvtimme. Ja, men jag håller med. Fan, det är så trevligt. Där har jag, det är kanske ett tips till alla er som är småbarnsföräldrar nu. Men jag har indoktrinerat att en golfrunda tar 4 timmar. Men jag spelar ju morgongolf, sen golfrunda tar 3 timmar. Mm. Då kan man ju då sitta och äta i restaurangen i en lugn och ro de här sista, kanske 3:15, men de där sista 40. Men jag börjar räkna dörr till dörr 6 timmar. Ja. Alltså att jag åker en timme innan, så kanske en halvtimme kvar. Och sen så sitta och snacka en halvtimme och sen hem. 6 timmar brukar jag säga att det tar. Med Niklas Andersson 7,5. Ja, nej, men han går inte och det är kött. Det är omöjligt. Det tar ju 6 veckor att spela. Ja, underbart att ha. Jag vänta, var det denna veckan eller förra veckan som det var US Open-kval? Och det var en kille i pro, alltså i kvalet, som hade 126 slag. Nej, är det sant? Ja, han hade ju inte, det skåkortet skulle ju haft upp här. Alltså han hade ju alltså inte ett par på 18 hål, tror jag. Mm. Eller han hade nog inget par. Det var det gick dåligt så här, trippel, dubbel, trippel. Sen gick det riktigt dåligt, 14 och 11. Alltså, det var så sjukt. Men det var så, de som spelade bakom honom som då gick runt typ på par. Liksom, de var så, att han fortsatte efter 9 hål, det måste vara det bästa karaktär jag varit med. Ja, men vad konstigt. Han skulle väl bara genomföra. Men vad konstigt... Det måste vara så otroligt. Nej, men vänta, det var något fel på honom. Jag tycker att jag hörde det där. Att han hade gjort illa armen eller vad. Och han var tvungen att gå runt för att bli direkt kvalificerad till nästa tävling. Var det inte det de pratade om nu igår? Ja, det vet jag inte om det hängde ihop. Jo, men så var det. Han gjorde det där dåliga skåret. Ja. Men han hade gjort illa armen på något sätt. Var tvungen att gå sista dagen för att då bli direkt kvalificerad till nästa vecka. Men brände nästa vecka ändå på grund av skadan, så det var till ingen nytta att han gick den här. Han fick bara tidernas högsta skå. Ja, och inte gå vidare till nästa. Så var det. Ja, men betala bara en långa golfrunda. Jag tänkte att de gick bakom där. Det måste ha tagit en jävla tid. Ja. Ja, men det var ju någon som gick själv nu igår. Jaha, ja, det händer ju ibland. Ja, det verkar oerhört deppigt. Ja, markör och så. Ja. Det är coola på Augusta när de har den här killen som alltid hoppar in som är medlem där. Alltså de får alltid känna sig bättre än allihop. Ja, som spöar alla. För han är ju hemmaspelare på Augusta och så är klubbmästare där och jätte... Han har ju spöat nästan halva, alltså inte halva världseliten har väl överdrivit, men han har ju bra procent på dem han... Och när de kommer dit så slåss de ju att få spela träningsrond med honom för att han är liksom mästaren på grejerna. Det bara följer honom. Ja. Ja. Gud vad coolt. Man skulle vilja spela med honom. Man ska inte skicka ett mejl till honom och fråga om man kan lira. Det har man ju lärt sig då. Han kanske
Ja, men det där är ju, när vi var i Thailand, jag vet inte om de berättade det, men han som skulle putta, vad Kedin sa. Har du någon annan sagt det? Drop your lipstick. Ja, den där. Ja. Den har vi hört. Ja, men det var ju, för de går ju där hela tiden. Och när man kommer då som helt ny, då tänker man så här, men du är galen kvinna som säger att jag ska slå den där. Men de har ju rätt varenda gång. Så jag tänker på den där killen som de vill spela med. Om man bara följer vad de som bor på banan säger, då blir det ju, skåret blir ju lite bättre ja, i alla fall. Ja, just det. Det hade varit kul. Tänk om man kunde sätta ihop dig, Patrik, med en riktigt bra caddy. Ja, det hade ju varit mäktigt. Här i Sverige. Ja, gärna. Mm. Vad hade hänt då? Det finns ju så här. Ja, det hade hänt framförallt att den caddyn hade inte blivit vän med mig på Facebook efteråt, kan jag säga. Det hade det inte. Ja. Oh, kom och säg mig på Norra Brunn ikväll bara. Ja, nej, men jag tror att jag ska bara... ta det lugnt. Jag ska bara ta det lugnt med det och jag ska ta kanske några lektioner då. Igen. Ja. För att hitta mitt bländande spel som jag inte men, hade. Men du, det var grillar i huvudet. Det här, för nu är det andra som har pratat för Patriks räkning. Han har inte varit här på länge, men han spelar ju vänster, hockey. Mm. Men att du börjar prata om på flyget hem och byta håll. Hur är de tankarna nej, nu? Men det, du hör ju själv. Nej, men så var jag på Årsta, på ranchen. Jag skulle träna lite. Så jag känner dem lite. Där. Så kan inte jag få låna en sjua ja. Åt fel håll och höger? Ja. Då gick det ganska bra dessutom där. Men nej, jag har lagt ner det. Jag har bara bestämt mig nu. Det är vänster. Jag tycker det är korrekt beslut. Ja, jag kan inte hålla på. Så. Nej, kan du inte göra. Nej. Stort tack för att ni kom hit, Charlie. Tack. Och stort tack för att ni tittade och för att ni var med här. Den som Patrik pratade om är den som har gått sämst i Players historia. Ja, det var ju intressant. Mm. Men det var inte den US Open-kvalet då? Alltså, inte samma spelare som gjorde dålig skada. Det var en annan person. Dålig skada som nämndes från årets kvalificering till US Open. Jag tror att ni båda hade rätt. Alltså, det var olika, skönt. Olika stories. Tack så mycket. Tack för det, Hampus. Mm. Tack alla som kommenterade, var med här. Och vi pratar vidare om det här programmet och allting annat vi har i Tea Party världen på facebook.com/teaparty.se. Är det någonting vi har glömt nu? Nej. Ut och spela. Gör lite birdies och sådär. Så, och spela Tea Party Shootout. Nästa vecka kanske jag har första resultaten och redovisar. Det var kul. Ha det så bra. Hej, hej. Hej då.